blir jag irriterad. Så när jag blir riktigt förbannad, då blir jag riktigt förbannad. Tjafsar det jävligt länge. Okej, fan jävla getingar. Alla respekter, alla så bra här i huset. Nej, det du har det inte. Nej, men du... Då, vad har du respekterat mig på, Lee-Britt? Jag måste inte mina flyflops. Vad fan har du respekterat mig? Jag ändrar att jag kommer till Patrik. Jag måste för fan kunna få prata med människan utan att du blir... Gör det hela dagen! Gör det hela dagen! Jag går inte och söker upp honom. Vi är kompisar. Du kan inte vara svartsjuk. Man kan inte äga en fall. Jag är inte svartsjuk! Jo, det är du! Nej, jag är inte svartsjuk. Jo, det är du. Garanterat. Alla vet det och du bevisar det om och om igen. Men jag har inte disrespekterat dig för någonting. För jag tycker om Patrik, så jag tycker om Patrik. Men gör det! Gå och välj honom! Det är klart det inte är kul att veta om att man är minst omtyckt på Paradise. Nej, det går inte. Jag ska lägga mig. Jag orkar inte vara med i kräftgivaren. Ta ett bil. Gå och hämta henne. Ja, men vem är det då? Ja, men jag vet, hon är superviktig tillsammans. Hon frågade en sak på Sverige också. Va? Ja, gå och hämta henne. Hon frågade så här. Jättesund sitter med mig. Gjorde hon det? Och så svarade du inte. Oh shit. Jag hoppar efter ett steg där. Lee-Britt blev väldigt, väldigt upprörd och känner liksom att jag ska tillbringa tid med henne på något vis. Det är liksom en del av mitt ansvar som hennes hjärta som jag kallas för då. Men det blev fel helt enkelt därför att Lee-Britt tycker att Olinda missbrukar mig. Jag måste inte vara med den Lee-Britt hela tiden. Jag behöver nej, men gå bo med henne. Men jag vill inte bo med Olinda. Ja, men det känns som, från min sida, att det känns som... Men du letar efter dig själv. Gå och gör det. För då vet jag, för då går jag en annan håll också i spelet. Okej? Okay?